Hej busen. Jag ska ta mig till gymmet nu, men jag har fortfarande inte bestämt mig om jag ska köra ben eller armar. Jag tror nog ben. Alltså, jag mår inte bra. Och jag är så trött. Alltså sen i fredags när vi bestämde oss för att nu ska vi flytta liksom, så har jag snittat kanske 1 till 2 timmars sömn per natt. Jag har så mycket ångest, alltså hela jag skakar. Och det är så konstant. Och det här var liksom så här den största anledningen till att vi så här inte har velat flytta. För liksom hela den psykiska delen bakom en flytt är så extremt jobbig. Jag hatar liksom hela den här grejen med att så här ständigt gå runt, alltså så här när man håller på att söka lägenheter och man vet inte vad som ska hända, liksom vilken lägenhet man får. Och sen särskilt så här också när man liksom söker många, så är det också hela tiden det här i bakhuvudet, bara tänk så gör jag fel beslut, tänk så väljer jag fel, eller så här. Alltså ni vet, när man har kommit så här långt, när det är dags att typ tacka ja, och då kan man ha typ så här 3-4 olika alternativ som man ändå så här känner att ja, oh, men det här hade jag velat ha, och så kanske man så här tackar ja för på någonting för att man typ har lättare att få den, för man är längre fram i kön. Men sen samtidigt så kanske man har chans att få något annat som man hellre vill ha, men man är längre bak, men man vet inte att man så här, att det är så många som kommer att tacka nej. Alltså så här ständigt det här, den här oron över att man liksom ska ta ett dumt beslut. Så här när det är dags att tacka ja, så handlar det alltid typ så här om några dagar. Man har inte särskilt mycket betänketid. Så, åh. Och då kanske det är så att det kanske är en extra dag man behöver för att få reda på någon annan. Och så, ja. Alltså det är bara så här extremt jävla påfrestande. Och det enda jag kan tänka på är lägenheter. När jag väl sover den här timmen om natten så drömmer jag om lägenheter. Ständigt, konstant i mitt huvud när jag är vaken. Lägenheter. Alltså det är liksom det enda. Och alltså jag hatar det. Jag bara så här går och liksom bara tänker att jag kommer göra ett dåligt beslut. Jag är inte på topp. Alltså jag höll typ på att somna på gymmet. Men jag fick ett kul besked. När jag gick hem, jag kollade min mail. Och vi hade fått en inbjudan till en visning. Vi ska på visning på torsdag på en lägenhet. Och Sebbe hade inga möten eller så då, så han kan också följa med. Just den här lägenheten är jag så här ganska positivt inställd till. Den är lite mindre än den vi har nu. Det är fortfarande en trea, men några kvadratmeter mindre. Allting är helt nyrenoverat i den. Det är i ett höghus, så det är väldigt många våningar. Så just den här låg på våning 6. Väldigt fin utsikt, inglasad balkong. Alltså det var inte så bra bilder på hemsidan liksom. Men av vad man kunde se så såg det liksom nice ut. Det var mest så här exempelbilder. Planlösningen var liksom okej. Jag är inget fan av att så här ha öppet vardagsrum och kök. Det var där i denna. Jag kan ha det, jag vill helst inte ha det. Vi får se hur den ser ut liksom. Dock så vet jag att vi var på plats nummer 3 på den. Jag blev så chockad också att vi ens fick komma på visning på denna, för att det var på en hos en hyresvärd som jag inte har stått i kö hos innan, så jag registrerade mig förra veckan, så jag har typ så här 7 poäng. Dock det enda negativa så här med den lägenheten är att den ligger i en helt annan stadsdel, ganska långt bort ifrån var vi bor nu. Så ja, Sebbe får länga till jobbet. Flytten blir lite jobbigare. Vi har aldrig bott på den sidan av Helsingborg liksom, så jag vet inte ens om vi kommer att trivas. Vi är ju bundna till vårt gym typ ett år framåt, för vi har ganska nyligen förnyat vårt medlemskap. Så här,
Att jag typ så här går och tränar på morgonen kommer jag inte kunna göra för att jag, det kommer ta mig typ en timme att ta mig till gymmet med buss. Så det är liksom inte aktuellt, så då behöver vi liksom köra dit där. Och ja, alltså sånt kommer att bli jobbigt. Men det, alltså så här, vi kommer ju byta i så fall senare. Tiden går ut på medlemskapet och inte förnya det. Men vi får se. Vi ska på visning i alla fall, så får vi se hur det blir med det. Alltså som sagt, jag bara mår inte bra. Men jag försöker göra det jag ska om dagarna liksom. Och ta mig igenom. Alltså det enda som jag så här tänkte var att, alltså det känns så konstigt för, alltså jag mår jättemycket bättre nu. Och den största anledningen är ju medicinen jag tar. Den har gjort så mycket för mig. Men sen liksom även andra omständigheter i livet liksom. Som gör att jag mår jättemycket bättre. Så innan var det liksom så här att jag gick runt och hade liksom konstant ångest och var utmattad och utbränd och mådde skit hela tiden. På grund av liksom alla omständigheter som triggade igång det för mig. Alltså typ det senaste, inte halvår, jag kanske halvåret. Så jag liksom så här ändå mått relativt bra. Och inte känt det här ständiga. Och det har varit så skönt. Innan har jag så här inte kunnat pinpointa varje sak som liksom har utlöst att jag har mått dåligt. För att jag har mått dåligt över allt i livet liksom. Det har varit så mycket på en gång. Så allting har bara blivit uppbyggt på varandra och blivit 1000 gånger värre. Medan nu så kan jag ju så här att bara, men det är det här. Som gör att jag inte kan sova. Att jag har ångest hela tiden. Jag vet liksom vad det är som gör det. Alltså det är en sån trygghet. För det är så jävla mycket lättare att må dåligt och ha ångest. När man vet vad det är som gör att det blir så. För då kan man se en väg ut. När sånt händer så är jag så jävla tacksam över att jag mår så mycket bättre nu. För alltså när jag ser tillbaks på hur jag hade det innan. Samma sak så här. Ibland glömmer jag att ta min medicin. Och jag känner det direkt. För jag blir så trött och utmattad. Jag orkar knappt hålla mig vaken en hel dag. Och det var liksom så jag mådde. Konstant. Hela tiden. Varenda år. Varenda år. Varenda dag. I. Ja. Typ hela mitt liv. Och när jag jämför det med hur det är nu. Och jag ska, alltså jag ska vara ärlig så här. Det är inte perfekt nu. Jag är fortfarande jättetrött. Jag är utmattad ofta. Jag har inte alls mycket energi. Alltså så här. Jag har fortfarande många problem. Men det är så himla mycket bättre. Så när jag liksom ser tillbaka på det var innan. Så alltså jag förstår inte hur jag... Alltså hur jag ens har överlevt. Jag förstår inte hur jag orkade gå upp på morgnarna. Jag förstår inte hur jag gjorde någonting. Men jag är alltså så här varje dag. Jag är så himla glad och tacksam för att det faktiskt blev bättre. Och även fast nu när jag är inne i en sån här period där jag liksom... Jag inte sover, jag mår jättedåligt. Jag har jättemycket ångest och liknande. Så... Är det ändå inte lika jävligt som det var innan för att jag vet varför. Och jag vet att det kommer att bli bättre. Och att liksom så här ha det här lilla ljuset med att man vet att det kommer att bli bättre. Alltså det gör allt. Och särskilt också att så här ha den här lilla extra energin som jag faktiskt får av min medicin gör så mycket, för alltså jag kan inte ens förklara hur tröttsamt och jobbigt det är att vara så trött som jag har varit. Jag ska försöka också att så här, fokusera lite mer på saker som jag tycker är roliga. Jag har bestämt mig för att jag ska ta det lite mer lugnt med jobbgrejer nu den här perioden, för annars kommer jag kollapsa totalt. Det kommer inte bli lika intensivt med livestreams. För att det tar väldigt mycket energi för mig. Så jag känner att det får ligga lite så här på vila ett tag. Tills jag är... Ja, tills det här är över och jag mår lite bättre.
Jag köpte dessa nudlar senast jag var på Lidl. Instant noodles beef flavor och de var 100% veganska. Så jag ska testa och se om de är goda eller inte. Sebbe åt de som var chicken igår eller i förrgår. Och han sa att de smakade inte så mycket. Så jag hade i lite misopasta. Sen bara. Jag har en katt som klättrar på mina ben. Men jag hade i lite misopasta också. För att få lite mer smak. Hej. Är du kylen? Då testar vi. Jag tror typ bara det är misopastan som smakar faktiskt. Men alltså det var gott. De får helt klart godkänt. Nu fick jag faktiskt ett meddelande om en annan visning. Den där visningen är samma dag som den andra. Dock senare på dagen. Så jag får säga på visning hela den dagen. Ja men det är nice. Det känns så konstigt också för typ alla lägenheter som vi har fått. Alltså där har inte varit någon visning utan där har man bara så här fått säga om man vill ha det eller inte och inte kolla på den innan. Så det känns lite lyxigt. Hallå. Hej. Hej. Nej, jag i natt när jag inte kunde sova så låg jag tänkte på om vi nu ska flytta långt bort så låg jag tänkte på hur fan ska jag ta mig någonstans? Jag måste ju ha en cykel. Ja. Ja, nej, för det har vi pratat om nu så det skulle vi har tagit in en ordentlig så vi skulle ha vidare och sånt. Här vi skulle sätta på ny växel och så skulle vi ha den med oss idag. Vi kör upp den i lägenheten och sätter den i hallen. Så sa jag morse och sa det där är ju fan och så sa jag vadå sa jag alltså läs nu hur hon skriver det har ingen cykel och så kommer hon att komma på det mitt i alltihopa så skrattade morse på jobb mina kollegor så det är typiskt det är inte första gången sa det så jag tänker någonting och sen här plötsligt så tänker hon samma. Imorgon så är det alla hjärtans dag. Så jag ska bara ta och fixa Seppes present innan han kommer hem så att det är färdigt och klart. Jag har gömt det här. Här inne i det här skåpet. För jag vet att han öppnar aldrig här. Så jag köpte sån här ballerina cookies. Jag vet att han tyckte de var goda. Så det ska han få. Och sen så har jag köpt ett kort. Alltså jag har köpt ett kort eller gjort ett kort varenda år som vi har varit tillsammans. Så jag fortsätter alltid att göra det. Och så just nu har han inte korten uppe för att vi har ju aldrig så här hunnit fixa färdigt vår kontorsdel. Men innan så har Seb alltid haft korten liksom stående på sin hylla. Så det är lite så här tradition att jag ger honom det. Jag ska bara lägga tillbaks det där jag gömt innan. Så att han inte ser det nu ikväll. Och sen imorgon ska jag lägga fram det på hans skrivbord. Så att han ser det när han kommer hem. Jag har två stycken reels som jag behöver spela in. Som jag egentligen skulle ha gjort förra veckan när jag var sjuk. Jag ska ta och göra det nu istället. Jag har sett den här läppfärgen överallt på Pinterest på det senaste och idag ska jag återskapa det. Så himla skönt att ha fått dem inspelade i alla fall för jag känt mig lite stressad för att jag hamnade ju lite efter. Och så har jag så här också haft lite svårt att hitta motivationen. Men nu är det äntligen gjort. Jag behöver lägga på ett litet kol också med den här virkningen för jag håller på att spela in en tutorial och jag har spelat in en del av den. Så jag behöver
ja, men virka hela biten jag behöver virka så att jag sen kan visa hur jag sätter ihop den. Hej. Vad du vänta på? Nej. Varför det? För att jag ville komma dig. Okej. Hej. Jag sov inte idag. Jag sov inte idag också. Really admired the admiral, you know? And I feel like he's not going to be able to rest easy if we don't get those rookies out of those traps. Samma. Nu ska jag se TV nu när du står där. Hon försöker hjälpa till. Samma, du sitter i vägen för mig! Jag glömde helt bort att jag skulle köra handla nu när vi satt här och spelade. Oh, som tur så påminner sig med mig. Men jag behöver köpa ingredienser för att baka kärleksmums. Mm. Och varför behöver jag det, Sebastian? Då, på jobbet, fika. På varannan torsdag. Och nu är det min tur. Så jag ska ha med sig kärleksmums. Och jag ska också leta efter strössel. För du vill ha rosa strössel. Ja, helst. För jag tänker det letas dag den här veckan. Ja. Imorgon. Ja. Äntligen hemma igen hos mina misar. Hos min lilla Siri, hej. Och min lilla Selma. Titta. Nu ska ni få en hel haul här på allting som jag köpte. Jag fick lite så här beslutsångest vad jag skulle köpa till toppingen till kärleksmumsen. Så jag facetimade Sebbe när jag var i affären och så fick jag säga vad han tyckte. Det var typ inget så här nice rosa strössel, men jag hittar såna här frystorkade hallon. Det ser fint ut och jag tror också att det är godare än vissa strössel. Så vi får testa och se om det blir bra. Ägg, rismjöl till kimchin. Och så har vi massa andra grejer till kimchin. Salladslök, kål, morötter, äpple, ingefära, gul lök, rättika. Sen när jag stod där i affären så kom jag på att Seppe ska ju ta med sig de här kärleksmumsen på något sätt till jobbet. Och vi har inga så här bra förpackningar till det. Så jag fick så här lite spontant köpa bara folieformar så att han kan frakta dem till jobbet. Jag köpte mjölk, florsocker, margarin och till sist vetemjöl. Men varför ska du hoppa i ovanifrån när du kan gå in där? Alltså nu senast jag beställde katsan så köpte jag helt fel sort. För man får köpa någon sån här jävla XL-grain som suger. Ja, men Siri, då får du det på dig. Alltså hon ska alltid gå in i lådan innan man har helt färdigt, så nu fick hon fullt med sand i hela huvudet. Stackarn. Den här var jättedålig. Jag trodde det var den här vanliga, men XL Green. Det är så här, de är, alltså klumparna är alldeles för stora för skopan. Så man får liksom med all sand. Och sen klumpar den jättedåligt. Så när man så skopar upp allting får man skopa upp jättemycket mer sand än vad man annars behöver. Så den tar slut jättemycket snabbare. Så köp absolut inte den här. Alltså usch, mitt hår. Jag är lite nervös inför visningarna som vi ska på. Jag blir faktiskt inte ensam utan Sebbe ska följa med på båda två. Han hade tid över till det. Och han har så här redan bestämt sig egentligen för vilken han vill ha. Kattjävlar. Kan ni sluta öppna dörren? Fy. Nej men Sebbe. Fy. Hallå. Kom här. Kom här. Kom här
lilla råttan. Var hos mig istället. Var hos mig. Hej. Den här lilla legisten öppnar till walk-in closeten. Råtta. Nej men Sebbe har så här verkligen bestämt sig för vilken lägenhet han vill ha redan. Så vi håller ju mest tummarna på en av dem vi ska titta på torsdag. Men han vill också väldigt gärna se den i verkligheten. Ska du, alltså hon brukar lägga sig på ryggen när jag gör så här. Tack och lov så på ner hamnkvällen. Så stod jag här i vasken. Och så bar jag henne så och sen så satte jag henne. Och hon brukar alltid så här vilja klättra bak på ryggen. Och så här böjde jag mig ner för att hon skulle kunna hoppa ner så här. Så att det är lättare. Oj, förlåt! Så att det är lättare för henne. Men då la hon sig på ryggen. Och somnade. Jag stod i 10-15 minuter så här böjd över vasken så här bara. Och hon såg på min rygg. Och till slut, åh nu öppnade hon dörren igen. Selma! Nu slutar du öppna den dörren. Får hon en gå ut härifrån. Jävla kattjävla. Vad vill du Selma? Hon är på bushumör. Vad var det jag sa? Nej men jag fick stå så hur länge som helst. Till slut fick jag ringa Sebbe för jag fick kramp. Så ringde jag Sebbe och bara, kan du komma och hjälpa mig? Aj! Selma! Hoppa ner. Eller när jag ringde inte honom, jag smsade honom, skrev jag hjälp, kom och hjälp mig. Så kom han och så tog han Selma. För att hon ville inte gå ner för min rygg. Alltså jag tror hon tog sönder min hårta. Hon satte klorna i mig. Alltså man får inte ha några kläder i fred. Allting ska verkligen tas sönder. Är det inte mina byxor hon klättrar på så är det mina tröjor. Men ja, i alla fall. Vi ska på visningar ju. Och det ska bli jättekul. Och inte i nästa. Men nästa vlogg igen så får ni nog reda på om vi får någon av de här två. Men med det sagt så får det vara allt för idag. Hoppas att ni har tyckt om vloggen. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa. Hejdå!